på en server och fick ett Glock headshot, men det var väl bara reta. För jag hatar den pistolen som sägs ska kunna döda. Jag vill köpa något annat, typ en AK, handgranat, kevlar och hjälm, sen är det bra så. Springa runt och döda, knivar någon som står still, planta bomben, det fjusar, det är väl så det går till. Vi slår till när du minst anar. Glider runt med AVP, dominerar varenda bana. Bombplant på B, dags att sticka dit, yo. Trots att jag inte har lika bra aim som Heaton, men det gör inget. Springer dit och sprayar stället, samma sak, jävligt kul hela jävla kvällen. Någon cheatar, någon whinar, någon är bra, någon suger, någon fake nickar, men man vet att de ljuger. Glider runt, kastar flash, handgranat, teamkill. Fan vad kast och går det när man är skitvild. Hem från jobbet, spelar CS, är jävligt taggad. Vad fan är det för skit när servern laggar? Du tror verkligen att du är all that, men du får fan inga kills utan wallhack. Plötsligt i radion, jag behöver hjälp i mitten. Jag springer dit utan att det ger, så skjuter jag honom i pitten. Jag är en tönt som spelar Counter-Strike vid datorn och vrålar. Jag är en tönt som spelar Counter-Strike, dricker Coca-Cola. Jag är en tönt som spelar Counter-Strike, är med på alla LAN. Jag är en tönt som spelar Counter-Strike hela jävla dagen. Jag är en tönt som spelar Counter-Strike vid datorn och vrålar. Jag är en tönt som spelar Counter-Strike, dricker Coca-Cola. Jag är en tönt som spelar Counter-Strike, är med på alla LAN. Jag är en tönt som spelar Counter-Strike hela jävla dag. Lyssna på den här låten, för den är verkligt fet. Ingen våldsironi, för Counter-Strike är verklighet, i alla fall för oss som har hamnat i träsket. Och ska du med oss och spela, så får du för fan hassla på fläsket. Det går undan, för det är redan dags att spela prack. Och när vi dominerar, så blir det mera kax. Sen slutar det med att någon whinar. Någon kommer till klanen och frågar om de får trya, men sluta fråga, för vi är ett gäng divor. Vi sitter och snackar skit om era klan i Ventrilo. 16 000 behövs för att rädda dagen, för då kan jag inhandla alla vapen. Colten äger, för den är inte alls svår. Glider runt och får massa headshots på DAS 2. Det är bäst du är redo, för vi sprider terror. Fan, server verification error. Jag är en tönt som spelar Counter-Strike vid datorn och vrålar. Jag är en tönt som spelar Counter-Strike, dricker Coca-Cola. Jag är en tönt som spelar Counter-Strike, är med på alla LAN. Jag är en tönt som spelar Counter-Strike hela jävla dagen. Jag är en tönt som spelar Counter-Strike vid datorn och vrålar. Jag är en tönt som spelar Counter-Strike, dricker Coca-Cola. Jag är en tönt som spelar Counter-Strike, är med på alla LAN. Jag är en tönt som spelar Counter-Strike hela jävla dagen. Yo! Berserk! IFKCS! Team Kalix! Och Tered på micken!